Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Och idag så ska vi faktiskt månadshandla. Och idag så tänkte jag göra månadshandlarviden lite annorlunda. För de andra jag har gjort så har jag liksom bara visat när vi handlar och det vi handlar. Men idag så tänkte jag att jag gör en hel vlogg. Jag vloggar hela dagen. Och sen så får ni såklart följa med när vi ska handla. Vi har inte jättemycket mat kvar. Det mesta som vi liksom har kvar, det är så här pasta, ris. Ja. Och sen så har vi inga liksom tillbehör till de grejerna för att det har tagit slut. Men det har faktiskt gått mer än en månad sedan vi handlade, så det är inte så konstigt. Och så har det varit lite så här, bara vi vet inte när vi ska handla för... Som idag så jobbar Sebbe. Så han åkte hemifrån redan igår, så vi kunde inte handla igår. Och jag gillar inte handla på måndagar, för det är typ ingenting i affären. Idag tänkte vi att vi skulle handla då. När Sebbe har kommit hem från jobbet. Jag vet inte när han... Om han slutar typ 2 och då är han hemma typ vid 4. Åh, jättetrött. Alltså det är så himla soligt ute. Så jag tänker att jag gör frukost och så går jag ut och sätter mig på balkongen. Så blir katterna glada också. Sen missen. Hon tror att jag är någon jävla möbel. Kan du hoppa ner? Svar nej. Det kan hon inte. Ja. Jag har plockat ut dessa nu så att de typ inte så här ska få en chock när jag väl planterar om dem utomhus, utan de får vänja sig lite vid klimatet här ute. Så det är säkert någon som kommer att äta upp dem. Jag ska faktiskt ta mig en så här matlåda med kreps och värma. Så får det bli min lilla lunch. Så jag har varit ute på en så himla fin runda. Jag gick först till Pålsjö skog och sen så gick jag den runda och sen så hittade jag en väg ut som typ ledde till Mariastaden igen. Jättefint verkligen. Och sen så gick jag inom apoteket. Alltså jag känner att jag är så otrevlig för typ när jag är ute och går och sånt här och det är soligt, då har jag alltid solglasögon på mig. Jag har ju styrka i mina solglasögon. Så om jag går in i en affär kan jag ju inte ta av dem, för då ser jag inte. Så måste jag ju ha solglasögon på mig inomhus också. Och det känns så otrevligt när man typ betalar och sånt, att man står där med solglasögon. Men jag köpte i alla fall... Vad svettig jag är. Jag köpte en bok med... Kanoderm, för att jag håller på att bli galen. Alltså jag har ju problem med min hud, eksem och sånt här. Och just nu är jag inne i en period där jag är så himla torr och min hud kliar så himla mycket. Alltså jag håller på att klia sönder huden. Jag har några sår på benen där jag har kliat sönder den. Så jag måste, alltså jag var såhär bara, jag vill inte köpa det. För att, alltså det är ändå ganska dyrt. En sån bok kostar typ 300 spänn. Visserligen håller den länge, men ändå. Vet att man kan få det billigare på, om man får det på recept tror jag. Men ja, nu köpte jag det lite spontant. Men jag känner bara att jag blir galen, jag måste smörja in mig nu. Så jag köpte en bok med kandam. Så jag tänker jag ska fräschoppa lite nu, för alltså jag är så svettig. Det är typ precis där jag haft jackan knyten också. Så jag svettas som fan där. Men jag ska fräscha till mig lite och smörja in mig. Med kanoderm. Och det som suger också med när, alltså min hud är så här. Jag har eksem och det kliar, och det är så tråkigt, det är ju att jag inte kan duscha. Alltså jag kan inte duscha varje dag, typ som nu när jag är jättesvettig. Så kan jag inte hoppa in i duschen och duscha. För då blir det mycket värre, för vatten torkar ur huden. Så jag kan liksom inte göra det, utan jag får duscha
varannan var tredje dag, annars så ramlar min hud av. Och det suger, för jag känner mig jätteäcklig. Jag skulle vilja ta dusch nu, men det kan jag inte, så jag får köra så här raggartvätt bara. Mitt smink är gjort, alltså jag vet inte vad det är, men de senaste dagarna, alltså mitt smink har blivit så fult. Alltså jag har gjort om mina ögonbryn 3 gånger. De är fortfarande skitfula. Jag flyttade på detta bordet. Det stod där innan, men jag tänkte jag byggde en liten sån här grej. Så jag tänker att jag får mer plats med saker som jag odlat. För jag har ju, nu ska jag plantera ut det här. Och allting som står där på bordet. Siri har nästan ätit upp salladshuvudena. För det var tydligen gott. Vad är det? Ja. Där är ingenting ens. Är det en fluga? Den ska flyga. Det ser lite roligt ut när det kommer ut lite gröna saker. För annars är här ju väldigt dött. Sebbe är på väg hem nu. Jag ringde honom. Alltså jag är så jävla hungrig. Han var så hungrig. Så jag sa till honom att han skulle köpa någonting med sig hem. Så att vi kunde äta innan. Vi ska köra och handla. För vi har ju inte precis någon mat hemma. Jag är så hungrig så jag håller på att svimma typ. Men han var typ i örkel i unga nu. Så han lär väl vara hemma typ om en halvtimme kanske. Det är ett jätteäckligt kryp där. Som de båda två är väldigt intresserade av. Det är så jävla äckligt. Och typ de vågar inte röra det för de blir typ bitna av den. Vi har gått in nu och jag tänkte pimpa min dator. Yes. Så detta är klistermärken som jag själv har gjort. För ganska länge sedan. Så jag tänker att jag... Jag hade en här innan, men jag torkade den typ med vatten och då försvann den. Så jag tänker att jag ska sätta de här på. Så, ser ut som jag är 5 år. Och här är allt jag har köpt. Så jag tänker att vi börjar med frysvarorna. För de måste in i frysen nu. Så vi har ett paket med ärtor. Sen köpte vi kycklingfiléer. Och chicken nuggets. Fico nuggets. Kornfiléer. Och vegopor. Sen har vi formbar fett. Den ska jag ha framme i kylskåpet för att jag ska göra biffarna. Och grönsaker. Så, det var alla frysgrejer. Blandfärs för att göra biffar till Sebben. 2 stycken sådana här Oatly i mat. Sen 4 stycken i kaffe. 3 stycken mjölk. Väldigt mycket mjölk. Sen köpte vi sådana här jättefranska. Det har vi alltid i frysen. Teriyakisås. Grillkorv, 2 förpackningar med kaviar, 1 stycken majonnäs, 2 stycken gurkor, 2 förpackningar med tacobröd, 1 saft, jag tyckte de här smaken lät god, 1 liten salsa, 2 tvål, får vi ha 2 tvål i slut, 2 stycken torrschampo, popcorn, sen så köpte vi katt. Godis för typ allting är slut. Så vi har ingenting vi äter dem. Tomater, ägg, stor påse med vetemjöl, mjölkfritt margarin, jäst, gräddfil, svartpeppar, riven ost, 2 förpackningar med Doritos, tortmos, 2 förpackningar med kokosmjölk, majs, ketchup. Denna gången så köpte vi faktiskt Icas kaffe, har aldrig smakat. Oj gud, det var de chipsen. Cola, har jag visat detta? Kålbröd, French hotdog dressing, 2 stycken sirap,
rostad lök. Ska du ha din? Och sen en bok med lingonsylt. Det var nog allt. Köpte vi dig på ICA. Skulle kunna skriva det. Nej. Sen mig typisk ICA Basic. Jag delar upp korvbröden också. Så 4 stycken i varje påse. Så, och fryser in så vi har. Om vi vill äta korv senare. Vi glömde köpa smör. Som typ var det viktigaste av allt. Det enda. Som typ var det bästa. Eller bästa. Som typ var det viktigaste av allt vi skulle ha. Så glömde vi köpa det. Så Sebbe har gått iväg till ICA. Här. Eller vårt lilla ICA här i kvarteret. Men jag glömde säga hur mycket vi handlade för det brukar jag ju alltid nämna. Men det blev typ 1500 tror jag. Och så hade vi pantade för typ 40 kronor eller någonting. Och sen så hade vi 25 kronor rabatt. Så det blir lite mindre. Vi köpte även kattsand för vi ska prova ICAs klumpande kattsand. Se om den är bra. Jag håller på och blanda saft. Nu ska jag tvätta mitt ansikte. Jag tror att jag ska göra någon exfolierande mask. För det var faktiskt länge sedan jag gjorde det nu. Det var faktiskt var allting för denna videon. Ni får gärna kommentera om ni vill att jag liksom ska göra en vlogg. Även när vi liksom storhandlar. Eller om ni bara vill ha att vi storhandlar. Men det var allt för videon i alla fall. Glöm inte att prenumerera. Glöm inte att lämna en kommentar innan ni lämnar videon. Ni får det så jättebra så ses vi i nästa video. Hejdå.